För mig som folkpartist är det självklart att alltid ställa upp och tala för demokratin, för de mänskliga rättigheterna och för din och min frihet och det ansvar jag också har. Idag ska jag till Vara och hålla tal när minnet utav Libanons premiärminister Rafik Hariri firas idag. Rafik som mördades 2005 på ett sätt som inte ska behöva hända, men som tyvärr sker runt om i vår värld. Människor som står upp och arbetar för demokrati som får straffas med att deras liv tas. Men om du delar min uppfattning om att demokratin måste vi försvara, om att vi måste ställa upp för varandra, att vi måste bejaka friheten, att vi får välja själva vår religion och allt annat, och att det inte ska kopplas ihop med hur vi leder våra stater, utan att vi kan få till ett fungerande samhälle där olika länder och människor respekterar varandra, då ska du rösta på Folkpartiet. Och du får gärna kryssa mig. Jag heter Mikael Wendt. Om du kryssar mig blir det mer verkstad och mindre tjafs i politiken. Tack för att du har lyssnat.